hans poängen med hans kandidatur var ju att bryta av. Och då, han det måste ju, man väl ändå säga att han minst sagt har gjort då? Ja, det kan man säga. Han är en game changer, va? Han har liksom förändrat, han har gjort att republikanska partiet har en del problem, kan man säga. Så då är tekniken här är väl, det är ungefär som rockstjärnor, att de är ju rebeller i början, de röker braj och ställer till det, va? Och sen så slutar de med att de blir adlade. For any democratic så, och det är ju därför jag tror att han inte twittrar så mycket nu, utan de har nog tagit av honom. Allting går igenom kampanjledning.